Hej och välkommen till Klippans kommun. Vad kan jag hjälpa dig med? Hej alla kollegor! För er som inte redan känner mig heter jag Jenna Enqvist och är enhetschef för kundtjänst. I kundtjänst jobbar jag tillsammans med 6 stycken kommunvägledare för att ge Klippans kommuns invånare den allra bästa servicen. Har ni funderat på vad vi gör här i kundtjänst? Nu behöver ni inte fundera längre. Varje år hanterar Klippans kommuns kundtjänst cirka 85 000 ärenden. Ett ärende kan vara ett telefonsamtal, en chatt, ett mejl, ett besök eller en e-tjänst. Majoriteten av ärendena in till kundtjänst är telefonsamtal. I de allra flesta fall, cirka 80%, kan vi kommunvägledare ge dig ett första svar direkt i kundtjänst. Om vi inte kan svara på din fråga så skickar vi det vidare till ansvarig verksamhet inom kommunen. Antingen genom att koppla ett telefonsamtal eller genom att skicka ett ärende. Vi i kundtjänst är experter på att vara generalister. Man kan säga att vi vet lite om allt som händer i kommunen. Men ibland behövs mer information och stöd än vad vi kan ge. Då behöver vi er hjälp i verksamheterna. För ni är experter på era områden. Vi jobbar nära våra kommunikationskollegor på avdelningen för att se till att informationen i våra olika kanaler är synkad och att rätt information når rätt personer. Vår avdelning finns här för att stötta er i kommunikation och dialog med invånare. Förutom service till våra invånare så har vi interna uppdrag mot verksamheterna. Bland annat fixar vi mobilabonnemang och gör passerkort. Vi är receptionen till socialförvaltningens verksamheter. Vi svarar i telefon när personer ringer till Söderåsens miljöförbund. Och vi har även hand om kommunens andrahandslägenheter och felanmälningar. Och så är vi systemansvariga för vårt ärendehanteringssystem Artwise. Och så ser vi såklart till att vårt telefonisystem fungerar som det ska. Att ge god service till våra invånare, företagare och besökare är ett lagarbete. Ju bättre information vi i kundtjänst har, ju fler frågor kan vi svara på. Och då blir det färre ärenden i era inkorgar. Det finns olika sätt som du kan göra det enklare för oss. Besvara dina ärenden i Artwise så snabbt som möjligt. Är det något stort på gång i er förvaltning eller ni kanske ska skicka ut information till några av våra målgrupper? Meddela oss i kundtjänst att det är på gång ut, vem vi kan kontakta för frågor och vid behov en kort FAQ-lista. Stäng din telefon och sätt frånvaromeddelande när du är ledig, sjuk eller iväg någon annanstans. Om det finns en kollega som kan svara på frågan åt dig så hänvisa gärna till hen. Lyssna av din telefonsvarare och radera meddelandet när du inte behöver det längre. Vad kul att ni ville hänga med oss en stund och se vad vi arbetar med här i kundtjänst. Tack för att ni tittade!